Hur gör man då när man filmar? Här uppe? Okej, det var Stefan också, vet du. Ja. Men vad är det som kastar? Vem var det som kastade va? Var det du som kastade? Nej! Det är inte för mig nu! Den som kastade ska få stryk! Hej! Vem var det som kastade? Du vill vara allting! Kom nu! Du vill vara allting! Det är så jävla oför.